Ellen befinner sig i en expansionsfas just nu. Vi har haft en väldigt tydlig tillväxtstrategi under ett antal år. Vi har gått från 4 marknader till nästan 40 på 3 år. Och vi har nu byggt en väldigt bra bas för att expandera vidare med nya produkter. Och i samband med det här så behöver vi föra till kapital för att kunna göra ett riktigt bra material för våra distributörer. Satsa på strategisk marknadsföring och försäljning. Och också givetvis stärka kapitaliseringen inför tillväxten. Och det är så att vi har för närvarande täckt ungefär 80% av Europa med avtal. Och vi har nu tecknat ett antal avtal även utanför Europa i Mellanöstern, relativt nyligen i Israel. Och idag har vi faktiskt gått ut med en release om att vi har tecknat avtal för Bulgarien. Så att vi expanderar nu utanför Europa. Men det är också viktigt att växa försäljningsmässigt. Och det gör vi genom att nu tillföra nya produkter till portföljen. Ja, dels har vi egna produkter i sen utvecklingsfas, så att de bedömer vi kommer på marknaden inom relativt snar framtid. Dessutom har vi då skrivit ett exklusivt avtal med ett forskningsbolag i Italien som heter Siffra Pharmaceuticals. Och där har vi då fått en exklusiv tillgång globalt till 2 patenterade produkter. Så det känns väldigt spännande och det här är verkligen en milstolpe tycker jag i Ellens utveckling, att vi nu har helt plötsligt ett antal produkter att erbjuda våra distributörer. Generellt sett kan man säga att vi har ju ett befintligt distributörsnätverk och försäljning med den probiotiska tampongen. Och med nya produkter så tillkommer det ny försäljning och det breddas på det sättet. Och de här produkterna från Siffra, det är produkter som är ägnade åt urinvägshälsa respektive kvinnohälsa. Så att vi fortsätter vårt fokus att erbjuda produkter för kvinnorna runt om i världen för att hålla sig friska. Ja, det är möjligt genom att vi faktiskt nu går in i en helt ny fas. Därför vi har varit ett enproduktsföretag i väldigt många år på Ellen. Nu kan vi erbjuda produkter inte bara till menstruerande kvinnor utan nu till alla kvinnor. Och dessutom har vi då en arsenal av produkter som våra distributörer kan utvärdera och marknadsföra på marknaderna. Så att på det sättet kommer vi att bygga en betydligt bättre försäljningsutveckling. Och vi kommer också att kunna hålla kostnaderna relativt låga i förhållande till tillväxten. Generellt sett växer ju probiotiska marknaden väldigt starkt i hela världen skulle jag kunna säga. Och vi har ju då sett en ökande acceptans nu även på västvärlden och den amerikanska marknaden. Vi har fokuserat på Europa och mot Asien, Mellanöstern, för vi bedömer att där har vi den starkaste marknaden för närvarande. Men generellt sett kan man säga att både läkare, sjukvård och konsumenter ser ju väldigt stora fördelar i att använda naturliga alternativ för att hålla sig friska. Den sprids ju i takt med att vi marknadsför oss på olika marknader och vi kan väl säga att vi har en väldigt bra utveckling på ett antal marknader nu. Vi har fortfarande ett antal länder där vi inte har lanserat, så det kommer ju lanseringar även för den probiotiska tampongen de närmaste året eller så. Registreringsförhållandena tar olika lång tid på olika marknader.